är ganska länge sedan nu. För jag kom ut och berättade för hela Sverige att jag verkligen älskar disco. Är det fler än som älskar disco? Älskar du disco? Lika mycket som jag? Håren! Yeah, hej, skål! Alltså, vad härligt. Jag har kommit helt rätt. Ni har kommit helt rätt. Vi har kommit helt rätt. Och är det någon här inne som fortfarande kanske diskuterar och tänker jag är inte lika mycket discofreak som Andreas och många andra här inne. Och kanske undrar, vad är det egentligen som skiljer en vanlig låt från en discolåt? Då behöver ni inte undra länge till. För jag har svaret. Okej, vill ni veta? Ja! Är ni med? Har ni papper och penna? Bra, skriv! För att göra den ultimata discolåten så behövs det egentligen bara 4 stycken musikaliska ingredienser. 1. Ett skönt beat. You feel it? You feel it? Okej, 2. A crispy guitar. Sen förlåten, gärna bara skriven av Orup. Tack för mig!